kändes som det här nu. Lennhammer före Robert Karlsson. Oj, vad han trycker till Lennhammer som blir liggandes faktiskt. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Ja, där är ju Robert Karlsson ett granitblock i de där tacklingarna. Ja, jag vill säga det som har coachat i många år. Ofta väldigt, väldigt ärlig också. Hoppas ja, ja, ja. Ja, men han är ju hård alltså. Ja, ja, han är stenhård och han vill helst tackla så bröst eller skuldra, men det gäller att vara beredd när Robban Karlsson kom, för jag kan säga det. Kika här. Ja, det är inget fel på tacklingen. Nej, nej, nej. Och jag kan säga, väger Robban 85 kilo, väger han 78 kilo, kan variera däremellan beroende. Så är det bara granit allting, en stenhård kropp.